At Sweden's borders, customs officers and their sensors are on constant high alert. Their job, to stop dangerous, illicit, or strange items from entering the country. Upplever dig väldigt nervös? So should I get naked? No. Why do you have a gun under your seat? Ja, det är så värt yrke. Det kan hända vad för något som helst. Men som alltid annars så hoppas vi ju på att det ska bli grovt. Att vi ska ta något riktigt stort beslag. Working relentlessly to catch the offenders, big or small, is Border Control Sweden. Du förstår svenska? Ja. Lite? Ja. Jobbar i Finland? Bor du i Sverige? Ja. Är det din bil? Ja. Customs officer Lars is working in Haparanda on the land border between Sweden and Finland. Braving the elements, he's here to support a special mission, Operation Varflod. The objective is to tighten the checks on vehicles entering Sweden. Hey! You speak English? Yes. Yeah. Yep. Swedish? Oh, no. Yeah. Finnish. Finnish? Yeah. And English. Yeah. Do you have something to declare for the customs? No. Alcohol, tobacco? No. We're just going to shop. To shop? Yeah. Okay, and then go back? Yeah. That you live in Finland? Yes. Okay. So you used to go here? Shopping? Yeah, it's common thing in here. Okay. Neighbor country. okay. But do like this. My colleagues want to take a look in the car. So yes, go down to my colleagues. They'll take a look in the car. Okay. Yeah, okay. Jag tar ut den lilla Mercedesen. Bara ta en titt i bilen. Jag får i alla fall en känsla att det är någonting som inte står rätt till. And sure enough, when the officers open the boot of the car, they find something that puts them on high alert. Do you own any weapons? No. Oh. What's the target sign for? Oh, I'm part of a Finnish reservist action. If you step out? Oh, yeah. Just do like this, I'll just check for you. Do you have some special day today? Do you stop every time? Reinforced controls. Okay, yeah. Okay. Yes? Come here. Yes. I'm part of Finnish reservist. Yeah. And I go shooting every other Friday in summer. Oh. And I starting to bring my own targets because the company's targets are very... they have very much holes in there. Okay. Yeah. That's all the last summer stuff. Okay. Ja, nej, men han berättar ju att han är, som vi kallar det i Sverige, hemvärnsman. Yeah, but you don't own it. I don't know, own any weapons. No. Yeah, no. Okay. Not yet. Vissa är ju snackiga av sig själv. Andra börjar prata när de blir nervösa och man känner att de kommer med basförklaringar. De vill hela tiden prata på. Är det här? Är det här? I've never opened that before, so I don't know how that functions. Elsie, come hit are you feeling broken with any bail? We told them how to open the trigger. Okay, mister, you come over here? Yeah. Hands against this? Yeah. You have something in the car that you're not allowed to? No. Hey, I'm talking to you. Yeah? Do you have anything in the car that you're not allowed to have? Oh, yes, no, but I don't... No, real honest, I don't know. Okay. What did you find then? Oh, fuck, did you find that? Okay, mister. Yeah. Just stand there. Yeah. Jag får en till som håller koll här för han. När man hör vapen, då vet man att situationen kan snabbt ändras.
och blev väldigt allvarlig. Så då gäller det att snabbt gå in, ta kommando över situationen. Jag har skjutat den, så vi kan säga. Ja. Så vi tar fram den bara så. Why do you have a gun under your seat? In the wintertime, I try to practice with the gun. But now I realize that I left it in my car. Under your front seat? Yeah. Why? I got threatened last summer. So. You get threatened last summer? Yeah. Ja, sen så fortsätter jag ju pressa han. Då framkommer ju att han säger att han känner sig hotad och är lite rädd och berättar vilket område i Finland han bor i. And you didn't have the license? No license for that. Where did you buy that gun? I don't know, some dude. You don't know? Of course you don't know. But that thing is finished with the Finnish police and the justice. Kom. Eftersom vi hittade det här vapnet och det ligger grejer på passageraren också. Så nu har jag tagit beslut att vi ska göra en mer ingående kontroll. Ta med fordonet till garaget där vi ska titta lite mer i det. Vi utesluter ju inte att han kanske är narkotikapåverkad nu när han kör fordon. Så vi kommer ju göra en drogtest på han. Vi har ju kontrollerat bilen nu här inne i den. Vi har ju även hissat bilen för att kontrollera under. Men vi hittar ju inget som inte får värda. Ja, det visar sig att denna pistolen är en soft air gun. Så i sig är ju inte den olaglig. Men det konstiga är bara att man har den liggande under sätet. The result of the drug test has arrived. Lars? Ja? Ja, föraren har ju pissat positivt för amfetamin. Okej. Okay. Då blir det en drograttfylla på detta. Ja. Vi får köra på. Nu kommer ju han transporteras in för att ta blodprov. Så kommer det bli en utredning angående hans körkort och det också. Jag tyckte det var en lyckad kontroll och en lyckad dag. Vi fick ju här en drograttfylla. Och de ska ju inte vara ute och köra på vägen liksom. För det, vi kan ha räddat liv idag. The penalty for driving under the influence is either a fine or up to 6 months in prison. However, if there are aggravated circumstances, it could lead to up to 2 years in prison.